Grattis Martin till första segern i semin. Berätta lite. Nej, jag tycker vi kontrollerar returtagning mycket bättre än vad vi gjort de tidiga matcherna i Jämtland. Och vill gärna att störa lite med zonen. Vi körde vår gameplan och det funkade. Det funkade. Bra. Säg match två på lördag redan. Yes. Det är tufft, det är ett annat upplägg. Det är två hemma, två borta. Så att det gäller att försvara hemmaplansfördelen. Mm. Och knipa en till här hemma och försöka sen sno där uppe. Det blir tufft, det är bara en dag sida. Ja, men lycka till. Tack. Hej Ludde och grattis till första segern i semin. Känns det? Nej, men skönt alltid att börja en serie med vinst och speciellt på hemmaplan. Vi har kämpat en lång säsong till att på hemmaplans fördel. Spela i Täljehallen som vi är bekväma med. Så att, självklart glad, men som man säger, det är bara 1-0 i matcher. Det är en lång serie så att vi måste fortsätta hålla fokus. Vad var det som gav fördel att vi vann här? Ja, men en hel match jobb, alltså fight i 40 minuter. Vi leder matchen i 39 minuter och 25 sekunder. Så att jag tycker att från början till slut visar vi att vi är det bättre laget. Mm. Hinner ni återhämta er till på lördag? Ja, det är sånt här sak man måste älska nu. Nu är det bara imorgon. Lugn och ro. Få stretcha och ta hand om kroppar, äta mycket mat och sen gå igenom lite video och sen är det dags igen. Tack och lycka till, Ludde. Tack så mycket.